Nu ska vi göra ett eh, lite annorlunda typ av plugins. Eh, jag vill göra ett eh, quotes plugin. Jag tänker mig som så att eh, jag har en eh, fil med olika citat i. Eh, en fil på kanske 30 rader med olika citat från olika karaktärer i en tv-serie. Eh, filen är på det sättet att det står först karaktärens namn och sedan kolon och sedan ett citat. Det jag vill göra är att eh, läsa in den här filen, slumpa en rad och sedan ta och rita ut en bild på karaktären som har sagt någonting och sedan under bilden själva citatet. Så det här är en lite annorlunda variant av plugin och eh, jag ser ingen anledning att vänta med det hela. Vi tar och hoppar till vår, vår miljö helt enkelt att skriva våran kod i. Vi skapar oss en mapp. En ny mapp. Vi kallar den här mappen för CMS 6 och naturligtvis Star Trek Quotes. Så Star Trek Quotes heter det vi ska göra. Det är naturligtvis ur tv-serien Star Trek som vi ska göra det här. Jag behöver göra en POP-fil med det här så jag tar och kopierar namnet på den där eftersom jag råkade stava rätt nu. Hoppar in i mappen och gör mig en ny fil som heter Det där plus POP. Jag har dessutom förberett lite grann en mapp med bilder så tittar vi i bildkatalogen. så har jag de olika karaktärerna som jag har citat ifrån här inne. De kommer jag behöva också. Eh, vidare så behöver jag en stilmall på det här. Så vi tar och gör en ny fil. Som heter .css och stqstyle.css på den där heta. Så, det här är min stilmall och här är mina sådana. Det som saknas är filen quotes. Jag drar in den filen där. Om vi tittar på filen quotes Så ser vi hur filen i sig är uppbyggd. Här finns en karaktär, kolon och eh, sen ett citat. Så hela filen, 38 rader lång är den, innehåller då sonika namn på en viss karaktär, kolon och ett citat. Så vad det lider så ska vi i koden se till att plocka ut oss. Vi ska slumpa en rad mellan 1 och 38 i den här filen. Så vi slumpar en rad. Låt oss säga att vi slumpar raden 30. Den kommer då att läsa in raden 30 och se hela den där strängen. Den kommer att splitta upp den här strängen på kolon. Så att vi får en tabell med två kolumner. Där den första kolumnen innehåller namnet på karaktären, Spock och då heter ju filen, alltså bilden, heter ju spock.jpg. Så då ritar den ut bilden, spock.jpg. Och sedan den andra grejen blir själva citatet, själva quote. Och det skriver vi ut på skärmen. Vi tar och stänger den där filen så länge. Nu har vi faktiskt kommit en liten, liten bit på vägen. Vi har alla citat i våran quotes.txt och vi har alla våra bilder. Så I exemplet förut var det den där bilden som kommer att ritas ut. Vi behöver nu skriva lite grann i våran quotes-fil för att få det här att snurra på riktigt. Faktum är att vi behöver skriva mer än lite grann för att få det här att snurra. Det är en POP-fil. Jag börjar och slutar POP-delen. Eh, vi har en eh, header som eh, säger åt mig att det här är eh, CMS6 Star Trek Quotes. Som eh, plockar eh, lite random quotes från Star Trek. Och det är de flesta varianter av Star Trek som jag har i där. Så, Vi behöver ju berätta att vi finns. Vi använder eh, add action för att eh, hooka på det som heter widgets init. Vi hockar på den där och när widgets init inträffar då registrerar vi en widget som vi kallar för Star Trek Quotes. Okej, vi behöver en klass. Så jag säger att vi har en klass som heter exakt samma sak som vi registrerade alldeles nyss såklart. Den här klassen extender vp-widget. WP Widget. With WP Widget är vår urklass som vi hämtar allting ifrån. I den här så behöver vi ju en del stycken olika funktioner. Jag snabbkodar dessa funktioner. Snabbkodar så fort att, äh, att äh, saker inte hänger med nästan. Okej, okay. jag har en konstruktor. Den heter understreck understreck konstrukt. Två stycken understreck i den där. Min konstruktor gör följande. Den säger att det finns en parent som är en VP-widget. Och min VP-widget heter Star Trek Quotes. Och description i vanlig ordning är densamma som description där uppe. Jag kopierar bara helt enkelt. Sedan gör jag en sak till i min konstruktor. Jag encuear en stilmall. Och eh, CMS Star Trek Quotes heter min stilmall. Jag vill ha en stilmall på det här också och för att få in den här stilmallen så behöver jag i konstruktorn lägga till den här stilmallen. Lägga till den här filen. Hittills så kanske man bara har sett eh, widgetsar som inte har en stilmall, men såklart vill vi ha en stilmall och på det sättet gör vi för att mata in en stilmall. vpnq style jag ger den här ett namn, ett internt namn bara för mig och sedan vad är det för fil som jag vill hämta in? Och i det här fallet så letar jag efter i plugins mappen, alltså var mina plugins är och i plugins mappen så finns det en fil som heter CMS Star Trek Quotes Style. CSS. Det får bli min stilmall som jag hämtar in. kan Snygga till den här texten. Jag gillar inte när det är fult här i koden nämligen. Sådär. Okej, det var våran konstruktor. Nästa grej som vi kan hämta in är uppdateringen av widgeten. Uppdateringen av widgeten är ganska så enkel. Den tar in den gamla instansen och den tar in, eller förlåt, den tar in den gamla instansen och lägger på minnet att vi ska ha någonting som heter New Instance och det den helt Sonica gör är att den sparar undan vad man nu har skrivit som New Instance. Kort och koncis vad den där blir. Efter den där så tar vi och snabbkodar återigen in funktionen som heter Form. Formfunktionen är ju den som ansvarar för att se till hur formuläret ska se ut i vår dashboard. Inga nyheter direkt här. Jag skapar med en funktion Form som tar in en viss Instance. Jag använder sedan Escape Attributes för att plocka ut Instance, nämligen Title. Och bara undan titeln. Sedan i en p-tagg tar jag och gör mig en Label. Label, for och här vill jag ju ha en viss titel. Id på den här plockar jag ut på samma sätt, min id title. Och sedan gör jag en inputruta där man helt sonika kan skriva in nya titeln på sidan. Så det här är egentligen inga konstigheter alls och den har ni sett förut helt enkelt. Nu kommer vi till den lite längre funktionen. Funktionen som helt enkelt ska ansvara för att eh, hämta våra widgets. Hämta våra quotes. Vi börjar där. Funktionen Widget är den som helt enkelt slumpar fram ett quote. Så, den vill veta argumenten som skickas in och den vill veta instance. och Vi börjar med att extrahera ut argumenten. Jag skapar mig en global variabel som heter chosen. Chosen är helt enkelt det citat som jag har valt. Jag kommer ju att slumpa det här och slumpa fram en rad. Jag skapar mig bara en variabel som jag kan lagra vald rad i. Jag vill ha två stycken variabler deklarerade också. Jag vill ha en variabel till var någonstans alla bilder ligger. Och jag vill ha en variabel till själva quotes-filen. Om vi börjar med bildmappen så att säga. Då använder jag plugins URL för att få reda på URLen till var jag själv befinner mig med hjälp av understreck understreck file. Det är ju platsen på orddisken där jag är just nu, där POP-filen befinner sig. Där POP-filen befinner sig finns det en mapp som heter Images. I den mappen ligger alla bilder. Så på det sättet så har jag då skapat mig en variabel som helt enkelt pekar på mappen där alla bilderna finns. Okej okej. Jag vill dessutom ha reda på var finns mina citat. Jag skapar en variabel som heter CMS Star Trek Quotes Quotes File. Konstigt namn. Plug in DIRPATH precis på samma sätt. Ta reda på var någonstans på disken befinner sig jag just nu, det vill säga POP-filen just nu. Här vill jag ha URLen. I det här fallet så vill jag ha platsen på hårddisken helt enkelt. C kolon som vi säger så. På den platsen där jag befinner mig just nu så finns det någonting som heter quotes.txt. Där finns alla mina quotes. Och det är de jag helt enkelt vill använda nu. Så, jag har då deklarerat upp ett par stycken variabler. Och vad gör vi härnäst? Snygga till återigen. Jag vill öppna den här filen som innehåller alla citat. Jag använder fopen för att öppna en fil. Filen jag vill öppna heter sådär. Det vill säga det jag precis hade deklarerat här uppe. Jag vill öppna den här filen för läsning. Efter det där är färdigt. Efter jag har gjort fopen på den här filen så sparar jag en referens till filen i variabeln Quotes File. Sådär! Låt oss nu säga att någonting har gått fel. Låt oss säga att eh, filen är bortsuddad eller man har stavat fel eller något liknande. Då kommer vi inte att kunna öppna filen. OR DIE. DIE betyder att vi avslutar helt enkelt. Jag avslutar det här med ett felmeddelande. Kan inte öppna quotes-filen exempelvis. Men om vi tar oss över den här raden så har vi helt enkelt läst in allting. Eller vi har öppnat en fil. Vi har inte läst in någonting ännu. Det ska vi göra nu. Sorry. Så. Okej. Okay. Vi börjar från början. Jag vill läsa in alla rader som finns i den här quotes-filen. Och de raderna vill jag läsa in till en array. Till en lång sträng helt enkelt. Så while jag inte har stött på slutet på min quotes-fil, så använder jag fRead för att läsa ur quotes-filen Max 1024 tecken. Och jag läser in det och placerar i en ny variabel som jag kallar för quotes. Quotes är min nya variabel. Den börjar med första raden i quotes-filen, läser den raden och placerar i variabeln quotes. Sedan Hoppar vi till nästa rad och läser in den raden som rad nummer två. Jag hoppar till tredje raden, läser tredje raden som rad nummer tre. Och så vidare och så vidare. Tills dess att jag stöter på End of file. File, End of file står det där för. Jag läser tills filen helt enkelt är slut. Så nu har jag läst in en rad. Vad ska jag då göra med den raden? Jo, varje rad innehåller ju en lång rad med eh, så kallad backslash i slutet, det vill säga nyradstecknet. Ny det jag gör när jag läst in allt det här är att splitta den här. Jag tar och gör sådär så där det tydligare. I, bara gör den här raden while-satsen som vi har läser in alla rader i filen. okej. Eh, när vi har läst in alla rader så innehåller en, den här variabeln quotes massvis med olika quotes men det är bara en enda lång textsträng. Så det jag gör är att jag använder explode för att leta efter nyradstecknet och explodera den här strängen. Så det jag gör är att jag gör en array av det. En array där varje rad innehåller person, kolon, citat. Och nästa rad. Person, kolon, citat. Person, kolon, citat hela tiden. Så. Nu har vi då en lång harang av olika eh, personer som har sagt olika saker. Så det jag vill göra härnäst då är att slumpa fram en av de här raderna. Vi har ju en array, quotes, och quotes-arrayen quotes innehåller 38 stycken rader med olika citat. Jag vill slumpa en av de här raderna, så det jag säger är eh, MTRAND. MTRAND kommer att slumpa ett tal mellan minvärdet 0 och maxvärdet COUNT Quotes. Hur många stycken quotes finns det i den här filen helt enkelt? Så jag slumpar ett tal mellan noll och hur många rader filen nu innehåller. För att göra det här lite bättre för att kunna eh, säga att eh, för att kunna lägga till några citat eller ta bort några citat i den här quotes-filen så vore det ju smart att inte hårdkodat säga hur många rader filen är utan istället tar vi helt sonika och bara säger slumpa en rad i den här datamängden, hur stor den här datamängden nu är. Så där, nu har vi valt en rad i den här, så det jag vill göra härnäst är ju att splitta lite grann, för den här innehåller ju två saker. Den innehåller namn och den innehåller eh, eh, värden. Så det vi gör är att vi splittar den här raden. Vi har ju i Quotes-filen namn, kolon, citat. Det jag gör är att jag använder mig av Explode, letar efter det där tecknet i filen Chosen. Så ur, fi eller ur raden Chosen, för vi har ju slumpat fram en viss rad, den raden kallar vi för Chosen. Jag har ju slumpat fram en rad. Den här raden innehåller namn, kolon, citat. Det jag gör är att jag exploderar den här raden på kolontecknet. Det kommer att ge mig två stycken nya variabler. Den ena variabeln <coughs> kastar jag in som name. Den andra variabeln kastar jag in som quote. Så nu har jag en lista bestående av en key och en value, så att säga. Den här value kan ju möjligen vara i lite olika tecken. Jag kanske i min citatfil har lite stora bokstäver i början och så vidare. Jag använder string to lower på det här namnet som jag har valt för att se till att det bara är små bokstäver som jag använder mig av. Vi börjar närma oss slutet och det enda som egentligen återstår för oss att göra är att skriva ut det här i min widget. Jag in koden där för att göra det snabbt och effektivt. Jag skriver ut någonting som är före widgeten. Jag skriver ut någonting som är efter widgeten. Jag ska skriva ut en titel så jag skriver ut Titan, men före det så skriver jag ut vad som nu ska komma före title och efter title. Och sedan så kommer själva grejen som vi skriver ut. Jag skriver med hjälp av Echo ut en div-ruta som jag kallar för CMS Star Trek Quotes, IMG. Och här kommer själva bilden och eh, länken till bilden är ju naturligtvis den här som vi har tagit reda på. Cstq -img url, det var ju våran variabel som vi skapade lite längre upp där. Cstq -im url, det är länken till mappen som innehåller bilderna. Efter det där så har vi ju ett name.jpg Name är det som vi listade ur filen. Så skriver vi ut den här som om det vore en image, vilket det faktiskt är. Så nu har vi skrivit ut bilden. Nästa grej blir att skriva ut en liten div-låda för själva quotet. Så när vi har gjort det här så har vi helt sonika... Vi kan spara den här filen och titta vad vi har gjort, om det här stämde eller inte. Så vi hoppar till webbläsaren. Till Dashboarden. Går in under Plugins och install plugins. Jag ser nu här att det finns ett nytt plugin som heter CMS 6 Star Trek Quotes. Jag aktiverar det pluginet. Den här gången verkar vi inte ha skrivit så fel. Det står plugin activated. Jag kan nu ta mig till min Appearance och Widgets. På första platsen så vill jag använda min widget. här. Det kommer lite stilmall sen, jag vet. men... Vi söker i rutan efter CMS och hittar CMS 6 Star Trek Quotes. Jag vill ha in den där och jag får nog ge en titel på sidan. Vi hade ju ingen titel från tidigare. Star Trek Citat. Det får till exempel vara min titel. Jag trycker på update. Och nu så kan jag då se på sidan hur det här ser ut. Vi hoppar till sidan och tittar. Jajamensan. Star Trek-citat. Här kommer en bild på en karaktär. Och en själva citatet därunder. Om vi laddar om sidan. Och en ny citat. Samma person, men there's coffee in that nebula. Om vi reloadar sidan allt eftersom så kommer vi att hitta nya karaktärer och nya citat. Jättebra! Men! Jag vill ha dessutom lite stilmall på det här. Vi hade ju skapat oss en stilmallsfil och tittar vi på vår kod så har vi ju faktiskt uppe i vår konstruktor sagt att det ska finnas en fil som innehåller vår stilmall. Så vi tar väl och kikar på denna stilmall vad vi kan tänkas göra. För att få reda på vad vi kan stila upp så brukar jag högerklicka på den här bilden och säga granska. Jag kan i granskaren se var jag håller på med. Jag ser att jag har något litet knepigt där. Eh, images must have alternate text Jag har ingen alt-tagg på den här. Det får jag nästan komma ihåg och lägga till. Men jag har i alla fall en widget som eh, Börjar där uppe med min Widget eh, start, som heter Widget Star Trek Quotes. Jag kan se i den här, för det här är ju bra att veta för det är nu vi ska eh, stila upp den här. Jag har en divlåda och eh, jag har skrivit ut Widget Star Trek Quotes. Jag har en Widget Title. Jag har en divlåda till själva image-elementet. Får inte glömma av att lägga på en alt-text på bilden för att bli av med den där. Och sedan så har jag själva quotet som är i en meter. cstq quote Om vi börjar med och ser om vi kan få ordning på den här eh, som skriver ut en alt-text. Här nere på den raden skriver vi ut våran image tag. Om jag vill skriva ut en alt-text också så kan jag väl säga Alt är lika med Enkelfnuttar. Och eh, jag kan väl mata in namnet på karaktären och eh, det namnet ligger ju redan lagrat här. Så vi pastar in det där. Alt är lika med Name. Spara min fil. Hoppa tillbaka till webbläsaren. En Reload. Och jag ser nu att eh, min bild, om vi granskar den, har nu fått en alt-text som är Kirk, det vill säga namnet på karaktären. Men om vi nu ska se till att fixa i ordning lite grann vad det gäller stilmallen på den här sidan. Så Stilmallen, den kan vi ju öppna. Den finns i min Cyberduck. Vi tar helt unika och öppnar den här och återigen så snabb jag lite stilmall. Jag säger att min widget Ska visa upp saker i form av en flexbox. Kolumbaserad flexbox. Quotet vill jag ha Italic centrerat. Och första bokstaven vill jag ha lite större text på. Sparar det där. Reloadar. Tar bort mitt ansikte när vi reloadar också. Och ser. Där, där fick vi faktiskt ordning på det. Nu har vi lite större bokstav på det första, första tecknet här. Och ja, jag skulle säga att eh, den här stilmallen läste sin alldeles strålande. Så det vi har gjort nu är ett litet annorlunda plugins. Ett litet större plugin som eh, utgår ifrån att vi har en mapp med bilder på olika karaktärer. Och vi har en fil med våra citat i. Citaterna är på formen karaktär, kolon och så citat. Det vi gjorde var att vi läste in den här filen i eh, vår widget, hela filen med alla karaktärer och alla citat. Vi läste in alltihopa, slumpade en rad, splittrade den här raden, använde första halvan av raden, för det var namnet på bilden, och andra halvan var själva citatet. Och på det sättet så kan vi då göra en, ett plugin som läser citat och visar upp både bilden och citatet precis vad jag hade tänkt mig. Tack okay.